Fastna kompis, Lena Philipsson. Jure. Lena heter jag, ja. Очень приятно. Она любимица всей Швеции. Я понимаю Швецию. Ja, det ska, jag ska inte översätta det riktigt, tror jag. Осторожно, Юра. Она скоро поедет на гастроли в СССР. Ну, я надеюсь, что тебе понравится в нашей стране, и ты там будешь иметь такой же успех, как в Швеции. Han hoppas att du ska tycka om Sovjetunionen och han är övertygad om att du kommer gå lika bra i Sovjet som i Sverige. Ja, när åker du förresten till Sovjet? Ja, det är väl planerat i höst, tror jag. Mm-hmm. Vart? Ja, till Moskva och sen lite till Baltikum. Jaha. Mm. Men det är ju ett problem. Jag åker ju inte naturligtvis först utan jag kommer ju som nummer två. Jaså? Ja. Den eviga tvåan? Just det. Vem är först då? Jag gissar. Tommy Körberg? Ja. Ja, han kommer här.